Ja, jag tycker det är bra att Tunnabyggen är här, för att eftersom vi inte har jättemycket personal så är de här och hjälper till, och då kan lärarna fokusera på det de måste göra. Sannolikt så har vi skiftande dagar på Tunnabyggen. Det här började med att vi fick en fråga förra veckan ifrån kommunen om vi kunde ställa upp med lite personal med enklare göromål med hänsyn till den corona och de konsekvenserna som kommunen har drabbats av det. Och det är framförallt personalbrist. Och vi fick frågan om vi kunde ställa upp här under en begränsad tid, och vårt svar var givetvis ja, vi ställer upp. Och idag så är vi här några stycken, och vi kommer att fortsätta ytterligare ett par veckor då, att bemanna med 2 personer per dag under ett par timmar. Och det är som sagt, det är enklare göromål, men det har varit väldigt roligt här idag att träffa både personal och elever. Nej, det är bara kul. Alltid kul att ställa upp. Hjälpa till lite när de behöver hjälp. Nej, jag är fastighetsvärd på Tunnabyggen. Jag är på Hushagen annars. Ja, unga tycker det är kul. Undrar väl lite vad jag gör här. Fast det är bara kul.